Jag ska visa hur ni kan göra en enklare rendering i V-Ray. Och här har jag jobbat lite grann så att jag skapar lite svårare saker också. Så att, det jag tänker visa första tutorial där hur man lägger en allmän belysning. Alltså så man får en ljussättning som lyser upp hela rummet. Och sen kommer jag visa en effektljussättning så man får en liten spotlight på den här lampan. På den här tavlan här. Taxljus, och sen kommer jag börja med att ställa in solljuset så det ser bra ut. Så att när jag är färdig med den här lektionen så kommer det se ut någonting så här. Och vi kommer också lägga på lite enklare material. Men innan vi börjar med V-Ray kan jag börja visa hur min scen ser ut. Och som ni ser här så har jag taggar för taket. Ni måste ha tak, annars kommer ju solljuset att lysa in. Och sen ser ni att jag har ganska stort utrymme där jag kan stå och titta. Så att, är det så att ni ska rendera två rum i eran SketchUp-scen, låt oss säga vardagsrum och kök, så sparar de som olika filer. Och här ute har jag dragit in två träd bara så att det ser bra ut. Och det är en sak till som jag har gjort, och det är att jag har skapat en scen. Ni ser där uppe som har klickat här nere. Om man klickar ner här så ser ni att hoppar den in hit. Det är jättebra för att nu kommer det kommer jag bara försöka få det att se snyggt ut från den här. Så att allt annat kommer jag att delita. Om ni vet hur man gör scener och så har jag det på en annan tutorial. Det är inte jättesvårt. Sådär. Nu tror jag faktiskt att jag sätter igång och ser hur det ser ut här. Just ja. När ni modellerar så se till att försök hålla det så lågt som möjligt. Allt som ni modellerar själv i SketchUp brukar bara jättesnabbt för datorn att räkna på. Och så det ser ju snyggt ut med detaljer. Så att försök få in detaljer som golvsocklar, eventuellt taklister. Och saker som man vet att folk kommer att titta på. Där kan jag dra in från 3D Warehouse och försöka få en riktigt högupplöst modell. Men vi sätter igång. Jag klickar på den här, ska man säga, mikrovågsugnen. Frame buffer. Och sen drar jag en testrendering hur det ser ut den här scenen. Så jag klickar bara på den här T-kanalen längst till höger. Så börjar den räkna här. Oj, jäklar, det såg inte fint ut. Det här var ju jättemörkt. Och solljuset som sticker in här. Försök alltid att få att solljuset ska lysa in. Så ni kan behöva vrida runt lite grann på ena scenen. Men det där såg inte någon vidare ut. Om vi zoomar in här så ser ni att det här är ju jätteskarpt solljus. Solljuset behöver jag fixa på en gång. Och sen måste det bli mycket ljusare för att lyser solen in så är det inte helt mörkt. Så jag klickar på stopp här och så sätter jag igång och fixar. Så att det blir lite ljusare hela scenen. Så jag klickar på V-Ray Asset Editor. Det är den här som ser ut som en tennisboll eller ska man säga. Det är som ett V. Katal här så ni ser lite tydligare. Den klickar jag på. Sådär. Och sen klickar jag på kugghjulet här. Det här är rendersättning. Så nu i början när jag bara ska ställa in ljuset så tar jag low här på quality. Det står under render. Sen går jag ner under kamera här. Och exposure väl. Okej, jag har redan ställt ner den till 12. Defaulten är 14. Jag ställer ner den till 11. Ja, sen rör jag ingenting mer. Ska se vad det där ger mig. Ja. Ni ser när jag sänkte ner till 11 så ser ni att den ljusas upp lite till. Tror jag kanske får dra ner den ändå mer. 11. Dra ner den till 9. Det kan hända att jag måste dra upp den här igen. Det här är inversen så att ju mer jag sänker exposure value ju ljusare blir det. Och då drar vi en till test här. Ja, okej, det där är rimligt. Förmodligen kommer jag få ändra sen när jag sätter ett allmän ljus här. Men det där ser okej ut. Ja, jag ser att det här är väldigt outblown. Ja, jag får kanske fixa det. Jag tar stoppa där. Nu ser det där bra ut. Nu ska jag ställa in mitt solljus. Och som det ser ni att de här skuggorna här är lite för skarpa. Och
Alla lampor hittar ni under, om vi går in på Assetelton igen, hittar ni under den här glödlampan och Arvi Sunlight. Den här är jättebra, den kommer med nya vidare man kan ställa om utan att, man kan vrida solen precis som man vill ha utan att behöva krångla i SketchUp. Size Multiplier, jag ökar den till 6. Kan behöva dra den ännu mer. Det här skapar en mjukare skugga. Man kan se en preview här att den varit lite mjukare här. Så om man drar ner den till 1. Ser ni ett skarpt. 6. Lite mer oskarpt. Så ska vi se. Nu drog jag ingen preview där. Så vi kan zooma in lite grann kan vi se här. Ja, ni ser. Det blev mycket, mycket mer realistiskt. Man borde inte ha så här skarp skugga. Där i hörnet. Sådär. Jag stänger till den där och nu ska jag ha en liten allmän belysning här. Och allmän belysning som lyser upp allting i ett rum. Det brukar man använda antingen sphere lights eller rectangular light. Nu hittar jag dem inte själva. Ska jag se vart har vi dem? Var är mina lampor? Herregud. Nej, de har gömt sig. Ska vi se. Visa. Verktygsfält. V-Ray Lights. Ja, ah, där var de. Ska vi se. De har de här två som är allmän ljussättning. Och jag kommer att använda en sphere light. Men innan jag gör det så kommer jag att använda ett litet häck här. SketchUp är ökänt för att den vill snäppa på fel saker. Så jag tar pennan här. Klickar i taket så drar jag ner den en bit. Om vi håller ner shift, piltangent upp eller ner så låser den till den blå axeln. Ja, något sånt där. Och sen, var har vi den? Där har vi bollen. Så där någonting. Den här är den enda lampan i V-Ray som ju större du gör den, ju mer kommer den att lysa. Och nu klickar jag tillbaka till scenet. Ska dra en testrendering här. Ja, det där såg ju inte så bra ut. Det där såg ju hemskt ut. Stopp. Herregud. Det var riktigt, riktigt stor. Det var för att jag har så stor lampa. Om ni är ganska stor svälla så brukar man få lite snyggare skuggor. Men så där ska det inte se ut. Ska jag säga, jag får nog dra upp exposure value igen till att börja med. Det får kanske vara 11. Eller kanske till och med 12. Sen går vi se lampan här. Ska vi se. Ja, jag vill ha en varmt inomhusljus till att börja med så jag klickar på det här fältet här. Öst, jag får inte ut den här så ser ni att jag markerar. Så. Ska vi se här. Ja, något sånt där. Jag drar ner den till 10. Och ska vi se vad, öst ja. Ska vi se vad det där ger mig. Ja, okej. Okay. Det syns ju redan på en gång att det varit ganska mörkt. Jag får nog dra upp den här lite till igen. Men framförallt vill jag inte att det ska synas. Jag tänkte att det här ska vara något diffust taklampa någonstans. Jag tror jag drar upp den här till 20. Inte 210, men 20. Och kom ihåg vad jag sa att den här vill vi nog inte att den ska synas. Vi får gömma den. Och om man går under options här så har ni invisibility som man kan klicka på. Och nu har jag ökat den där till 20 så har jag dubblerat styrkan. Ja, okej. Okay. Kanske lite fortfarande lite mörkt. Stopp, men ja, ska man se. Jag går tillbaka till kameran och ställer ner exposureväljen till 11. Så där ja. Nu ska jag sätta en lampa här. Så jag gör samma trick här. Drar vi ut så. Det här ska vara över gröna tror jag. Nej, röda blir bra. Så. Och tavelbelysningen sätter jag en spotlight. Jag klickar den där. Nu kommer de inte se någonting alls, men det kommer lysa rakt ner så att man får styra in den lite grann så att den lyser mot tavlan och sådär. Så, och sen hoppar jag tillbaka till min scen. Sen drar jag en testrendering här. Och nu förstår ni varför man vill ha i början vill man ha så låg upplösning som möjligt på sina renderade bilder för att
annars, i och med att man gör så många. Vi har några problem med den här spotlighten. Vi zoomar in här. Ska vi se. Ser ni att den här från mörkt till ljust är alldeles för skarp, den här linjen här. Den här skuggan också alldeles för skarp. Så att de två sakerna fixar vi. Så jag går tillbaka till spotlighten. Ska vi se, just jag måste ändra så att det blir lite varmt inomhussken också. Sådär. Intensity tror jag kanske är ganska bra. Penumbra Angle ökar till 5. Shadow Radius till 5. Shadow Radius, det är det som gör att man får mjukare skuggor under tavlan. Och det här penumbra gör att man får diffusare mellan ljus och mörker. Så att vi testar igen. Se hur det där ger mig. Okej, jag tror jag vill dra upp den lite grann också. 1000 är default. Jag tror jag drar upp den till 2000 faktiskt. 2000. Ja, här finns det ju ingen exakt vetenskap utan man får chansa lite grann. Aha. Jag tror jag vill pusha upp den till och med till 4000. Och så ser vi vad det där ger mig. Okej, det där är väl, det får duga. Och nu har jag ju ingen lampa här så det kommer jag göra i nästa tutorial. Men det vi gjorde nu helt enkelt, vi fixade lite enklare lampor här. Och är så att ni är nöjd nu och vill dra en lite snyggare rendering så drar ni bara upp till high quality här. Och så är det en sak till ni behöver göra. Jag kommer visa lite tydligare sen. Global Illumination klickar ni ner. Sen Advanced Settings här så klickar ni igång Ambient Occlusion. Det här gör att ni får mer detaljer. Och sen ökar ni, här ser ni under render output kan ni öka. Typ till 1400 eller något. Så blir det mycket snyggare. Men nu ångrar jag mig. Jag tar revert och save sådär. Just den där skulle jag väl ha 12 på. Och den sätter jag low. Sådär. Det var allt för den här tutorialen. I nästa steg kommer vi att lägga på lite texturer och fler lampor.